Liberalernas valberedning föreslog Nyamko Sabuni som ny partiledare efter Jan Björklund. I ett pressmeddelande skriver man att Sabuni har det stöd och de kvalifikationer som krävs för att lyfta och skapa ny kraft inom partiet. Valet stod mellan henne och Erik Ullenhag, och Nyamko Sabuni själv säger i ett uttalande att hon är tacksam för förtroendet. Nej, men det har väl lutat åt det eftersom de här medlemsomröstningarna ger ett stöd för Sabuni i förhållande till Ullenhag, och valberedningen har väl troligen gjort då en sammanvägning av dels hur stödet ser ut i partiet, för det är ju det som också är valberedningens uppgift. Trots att valberedningen nominerade Nyamko Sabuni var ledamöterna inte eniga. 2 av 7 reserverade sig till förmån för Erik Ullenhag, och en av dem var Monica Brohede Tellström. Då har jag valt att föreslå en partiledare som har en väldigt tydlig ideologisk kompass, som alltid pekar ut en socialliberal riktning i alla lägen. Och som har ett ödmjukt ledarskap som jag tror passar väldigt väl i vårt parti just nu. Det om något understryker hur djup den här splittringen inom Liberalerna är och hur svår den kommer att vara att överbrygga även efter landsmötet på fredag. Däremot är de 183 ombud som ska rösta fram Jan Björklunds efterträdare fortfarande fria att rösta som de vill. På landsmötet den 28 juni kommer det stå klart vem som tar över partiet.